Så, vi ska gå igenom Eulers formel idag. Och jag ska bara se till så att skärpan blir rätt här till att börja med. Eulers formel, den ser ut så här. Det är ett annat sätt att skriva tal i polär form. Och den ser ut någonting sånt här. Att E upphöjt till I gånger V är lika med cosinus V plus I sinus V. Och det här kan man ju tycka ser väldigt märkligt ut. Att dels så har vi exponentialfunktionen med basen E upphöjt till ett komplext tal. Skulle vara lika med någonting som har med trigonometriska funktioner att göra. Och det känns ju väldigt icke-intuitivt på något sätt. För de allra flesta tror jag i den här kursen så kan man nog kanske bara nöja sig och vänja sig vid det här konstiga faktumet att när vi definierar exponentialfunktionen för komplexa tal, i det här fallet ett rent imaginär exponent, så är det samma sak som att skriva talet på polär form i någon mening. Själva beviset av det här tror jag nog nästan att jag lämnar. Det finns på sidan 209 i boken. Så beviset finns på 209. Och jag förklarar det gärna för den som är intresserad. Jag tror att det inte kommer att vara särskilt aktuellt i kursen senare att bevisa det. Men det är ett ganska intressant bevis som har med differentialekvationer att göra. Så för den intresserade, kolla där. Men det som verkligen ingår då i kursen, det är ju att förstå vad det här innebär. Och det är ju då verkligen inte så himla lätt att hänga med på vad en exponentialfunktionen med basen E upphöjt till en reell konstant V gånger I. Om vi tittar på den här delen som står i polär form så ser vi också att det där talet V är just argumentet för talet. Och vi vet att vi kan skriva ett komplext tal Z på polär form som R gånger cosinus av argumentet plus I sinus av argumentet. Det vet vi sedan tidigare att det går med vilket tal som helst. Om det nu var så att E upphöjt till IV är cos V plus I sin V, så måste det ju betyda att den här delen som är inom parentesen där kan vi ersätta med E upphöjt till IV. Så med andra ord så kan vi skriva den här polära formen på en mer kompakt form där vi fortfarande har betydelsen att R som står framför det beloppet på talet, alltså avståndet till origo, och V där uppe i exponenten är argumentet. Notera att I alltid är med där. Om vi skulle skriva något annat tal, till exempel så här, R gånger I uppe till V bara, och vi ser att V är våran variabel, så har vi den helt vanliga reella exponentialfunktionen. Men för komplexa tal, och i det här fallet helt imaginära tal, så kan vi skriva om den sådär med polär form, och det går ju inte alls i det här fallet. Så vi ska undersöka lite egenskaper hos den där. Hur funkar den överhuvudtaget? Och då kan vi börja med att vi bara skriver några olika tal som vi känner till. Typ skriv Z är lika med 2i och W lika med 1 minus i på Eulers formel. Eller skriv det med Eulers formel, eller kanske ett vettigare sätt att skriva det på. Okej, vi börjar med Z lika med 2i. Absolutbeloppet där är ju inga större bekymmer att ta reda på. Vi vet att beloppet av Z är lika med 2. Det vill säga att R är lika med 2. Vinkeln till talet 2i från realaxeln är ju i vårt fall pi halva. Så det betyder att 2i måste då vara lika med 2 gånger i upphöjt till i gånger pi halva. Så de här två talen är precis samma sak.
Om vi sen ska ta för W så vet vi att beloppet av W det är roten ur realdelen uppe till 2 plus imaginärdelen uppe till 2. Så det vill säga det är roten ur 2. Och sen får vi då vinkeln till talet 1 minus i. Om vi skissar upp det lite grann för oss själva. Ska vi se så att fokuset är rätt där. Skissar lite grann för oss själva. Så 1 där och minus i där. Så att det där talet ligger där någonstans. Har alltså då en vinkel på 7 pi åttondelar. Hela varvet är ju, vad sa jag nu? 7 pi åttondelar. 7 pi fjärdedelar menar jag. Det där är pi. Det där är ett halvt pi och det där är ett fjärdedels pi. Så det innebär att den där vinkeln där är 7 pi fjärdedelar. Så argumentet för W, om man nu använder det sättet att skriva på, skriver vi 7 pi fjärdedelar. Det betyder att W kan skrivas som roten ur 2 gånger i upphöjt till pi gånger 7 pi fjärdedelar. På det sättet. Och så kan man ju såklart tänka sig att vi kan göra det här åt andra hållet också då. Om man ska skriva det här talet till exempel i upphöjt till pi i ska jag skriva i vanliga formen a plus b i form. Då kan jag tänka så här att absolutbeloppet i det här fallet är 1. Det står inget framför där. Så den där får vi helt enkelt då skriva om till cosinus pi plus i sinus pi. Cosinus pi, vad är det då? Det är minus 1. Och sinus pi är 0. Så det där var helt enkelt talet minus 1. Kan alltså skrivas som i uppe till pi i. Eller i pi. Eller hur man nu vill bolla med orden där. Så det vanliga talet minus 1 är alltså i uppe till pi i. Säg gärna det till era nära och kära när de frågar hur varmt det är på morgonen nu på hösten. Jo, men det var i uppe till pi gånger i grader varmt. Så blir de säkert imponerade och lite irriterade. Okej. Ska vi se vad vi ska hitta på mer då. Vi kan skulle ju kunna fundera på. Nej. Vi går raskt vidare. Jag tror att ni löser de uppgifterna som är på sidan 210 med hjälp av det. Och så ska vi titta på polynomekvationen. Uppgifterna där kommer på sidan 215. Och det är väldigt mycket repetition egentligen från tidigare mattekurser. Fast vi ska göra det ordentligt nu. Till att börja med att lösa typ sådana där ekvationer. Vi vet att x är lika med plus minus roten ur 25. Det vill säga att x1 är 5, x2 är minus 5. Och sen så bygger vi på det här lite vidare med x uppe till 2 är typ minus 36. Ja. Då får vi ta att x är lika med plus minus roten ur minus 36. Och roten ur negativa tal tänker vi att vi tar roten ur som vanligt, alltså roten ur 36. Och så som minusregel så tänker vi bara att vi lägger på ett i om det nu var ett negativt tal. Ni kan fundera på detaljerna där mer utförligt. Och då kommer vi till exempel PQ-formen också då. Hur man löser uppgifter. Om vi tar x upp till 2 minus 8x. Då ska vi ta 8x plus 25. Det blir bra. Är lika med 0. Så löser vi den. Och så har vi sett under matte 2-kursen att vi får någonting sånt där. Och så får vi negativt tal där under. Och i det här fallet roten är minus 9. Då sa vi att det var en komplex lösning. Sa vi bara lite kort. Eller att det saknades reella lösningar. Nu får vi kanske fördjupa oss något mer i det här. Roten ur 9 är 3 och så roten ur minus 9 är 3i.
Så x1 är 4 plus 3i, x2 är 4 minus 3i. Men här hade vi åtminstone reella koefficienter för både x kvadrat, x och så en reell konstant. Det kan ju se lite annorlunda ut att vi till exempel får x uppe till 2 plus ix plus 2 till exempel. Alltså att vi har ett icke-reellt tal som koefficient för något av talen här. Eller för någon av variablerna. Vi löser det fortfarande med PQ-formeln. Vi tar halva den med omvänt tecken. I delat på 2. Plus minus. Och så får vi i delat på 2 uppe till 2 minus 2. Och vi får, vad får vi här då? Där blir det bara minus i halva. Plus minus. Och så ska vi se här. Minus i uppe till 2 det är minus i gånger minus i. Det är alltså i kvadrat. I kvadrat är minus 1. Och 2 uppe till 2 är 4. Så vad får vi av det här då? För att kunna ta roten ur det här huvudet så förlänger jag 2an med... Oj, släcktes ljuset här inne. För att göra det så förlänger jag 2an med 4 upp och nere. Då får vi minus 8 fjärdedelar. Och då ser vi också att det var en vettig strategi för att ta reda på, kunna ta det i huvudet. Här får vi då roten ur minus 9 som återigen är plus minus 3i. Eller plus minuset kommer fram därifrån. Och roten ur minus 9 är bara plus 3i. Roten nu är alltid positivt men plus minus innan gör det där. Så vi får plus minus 3i halva. Det betyder att x1 då är minus i plus 3i. Det blir ju 2i halva, det vill säga i. Och den andra lösningen tar vi minus i minus 3i. Det är minus 4i delat på 2. Det blir alltså minus 2i. Så det där är de två lösningarna till den uppgiften. Och här är det ganska mycket bara att använda sig av formen för hur man löser andra grads ekvationer. Och det är nog mer eller mindre bara att tuta och köra. Uppgifterna som jag har till det är på sidan 215. Hoppas det går att köra igång nu. Tackar.